Välkomna till den sjätte och sista delen av den avancerade Scratch-serien Havet är djupt. Vi har byggt ett spel med en dykare som simmar längs havets botten. Det är sjöstjärnor som dyker upp som man ska fånga och det är hajar som man ska akta sig för. Vi har lärt oss om koordinatsystem och om kloner. Nu tänkte jag att vi skulle använda klonkunskaperna för att bygga ytterligare en fiende, nämligen en krabba. Och den här kan bli lite avancerad, men vi tar det steg för steg så ska jag försöka förklara vad jag gör under tiden. Vi börjar med att jag tar och laddar in en ny sprite. Djur, och så tar vi den här krabban variant. Där är han. Krabban är redan nu rätt storlek och det jag har tänkt är att krabban ska komma underifrån, under kanten, långsamt röra sig uppåt till en viss nivå och sen långsamt åka ner och försvinna igen. Om han lyckas ta dykaren under tiden så är det game over, precis som med hajen. Så det första vi ska göra är att bestämma vad som händer när vi trycker på grön flagga. Så jag går och hämtar en händelse. När grön flagga klickas på så ska den gömmas, precis som med de andra. Sådär. Sen går jag till kontroll och tar en när jag startar som klon. När jag startar som klon så ska krabban lägga sig under scenkanten och någonstans slumpmässigt i sidled. Och då har jag mätt lite innan och sett att under scenkanten då sätter man y till ungefär minus 235. Så vi börjar med det. Vi går till rörelse och sätter vi y och x. Så y ska vara minus 235 och x ska ju vara precis som sjöstjärnan någonstans mellan minus 220 och plus 220. Så jag går till operatorer och hämtar ett slumptal och sätter på x. Minus 220 och 220. Sådär. Sen ska ju krabban långsamt börja krypa uppåt. Så jag går och hämtar en för alltid loop. Och så tar vi och går till rörelse och tar gå 10 steg. Men 10 steg är alldeles för snabbt. Vi kan börja med ett steg. Och nu skulle ju krabban börja röra sig åt höger. För alla spritar börjar alltid med sin riktning åt höger. Så innan den sätter igång och går så måste vi också peka i riktning uppåt. Så vi börjar med att sätta här att krabban pekar uppåt. Nu pekar krabban uppåt och den går ett steg uppåt. Sen så vill jag att när den har kommit till en viss nivå, då ska den vända om och krypa ner igen. Och det här får man ju testa sig fram till vad som känns rätt. Jag har sett att om y är mer än minus 160 så är det ganska lagom. Så jag tar och hämtar ett villkor här. Sätter in ett y för alltid i loopen. En operator. Och tar mer. Och så går jag till rörelse och hämtar y-positionen. Sådär. Om krabbans y-position är mer en minus 160, det vill säga när den har kommit en bit upp, då ska den helt enkelt vända om. Och vända om gör vi genom att peka den neråt igen. Så då går vi och tar peka i riktning. Och så tar vi och pekar den rakt neråt. Nu kommer den alltså långsamt att gå uppåt. Och när den har kommit till minus 160, då kommer den att peka neråt. Så då kommer den långsamt att gå neråt igen. Sen måste vi ta bort klonen. Glöm inte att även om krabban skulle försvinna ut från scenen så att den inte syns längre, så ligger den kvar i datorns minne. Så att när den inte längre behövs, då måste vi radera den. Jag hämtar ett till villkor. Jag hämtar en till operator och så tar jag mindre än istället. Sådär. Och så går jag och hämtar y-positionen igen. Och nu blir det lite pilligt. Krabban den börjar ju på minus y235. Y minus 235. Och nu gäller det att kolla om den är mindre än minus 235. Annars kommer den göra det hela tiden. Så att det är först när den har kommit under sitt ursprungsvärde som det här villkoret är sant. Då ska vi helt enkelt radera klonen. Sådär. Nu har vi allting som behövs för att animera krabban. Men vi har fortfarande ingenting som skapar klonerna. Så i gröna flaggan här så lägger jag till en loop. Och jag lägger till en paus. Och jag lägger till en skapa klon. Men en krabba i sekunden kommer bli alldeles för mycket. Så jag tar en till sån här slumptal. Och så tar vi mellan 5 och 10 sekunder. Blir nog lagom. Nu testar vi. Jag tror jag glömde att visa krabban. Det ska vi göra också. Vi har ju gömt krabban här uppe. Och det som händer först av allt efter att vi har pekat och lagt den på rätt ställe. Det är att vi måste visa den. Så jag går och hämtar ett visa-block här. Sådär. Nu testar vi.
Efter mellan 5 och 10 sekunder. Ja, nu dök den upp precis samtidigt som jag blev game over. Så vi kör igen här. Jag måste akta mig för hajarna. Där. Nu kommer det snart en krabba. Där kommer den. Ska vi se att den går upp. Och så vänder den om och går ner igen. Allt är bra förutom att den inte var på rätt läge. Så vi måste sätta rotationsstilen på krabban. Det gör vi också här på rörelse. Sätt rotationsstil. Och det behöver vi bara göra en gång. Så vi tar och gör det här. Sätter den till rotera inte. Så får den vara rakt. Testar vi igen. Se när krabban kommer. Där kom den. Och så vänder den om. Och så försvann den när den kom så långt ner. Vi ska se om det snart dyker upp en till då. Sådär. Och den kommer upp där. Och så försvinner den. Då kom det upp en till. Jag tycker kanske att den rör sig lite för snabbt. Det där kommer bli för svårt. Så då kan man faktiskt göra så att den rör sig ännu mindre än ett steg. Man kan faktiskt sätta att den rör sig 0,5 steg per frame. Så där, nu kommer den att vara långsammare. Sen måste vi, precis som vi gjorde med hajen, göra så att när den rör vid dykaren så är spelet slut. Och nu har vi redan skapat det här meddelandet Game Over, som Game Over-spriten använder sig av. Så det är det enda vi behöver göra nu. Vi lägger till ett nytt villkor i samma loop här. Om jag rör vid Diver 2, sådär, då är det Game Over. Så det ligger under händelser. Skicka game over. Och här har vi fördelen med att vi redan har skapat meddelandet. Och vi har redan skapat det som ska hända när den tar emot game over. Så nu behöver vi bara skicka det igen. Så för varje ny fiende vi skapar nu så kan vi använda samma game over-metod. Nu testar vi och ser om dykaren också dör när vi rör vid krabban. Ja, direkt kom det där. Okej, spelet känns ganska klart. En grej till jag skulle vilja göra innan vi är riktigt, riktigt färdiga. Och det är att jag skulle vilja ha ett bakgrundsljud som körs. För att det är väldigt tyst under själva spelet. Visserligen så säger det pling när man tar sjöstjärnan. Och om hajen tar mig så säger det ett litet vattenljud. Men jag vill också ha ett bakgrundsljud. Och de brukar jag lägga på scenen. Så jag klickar på scenen här. Och så går jag till ljud. Och här finns popljudet. Men det passar inte så bra som bakgrundsljud. Så tar och trycker på välj ljud. Trycker på förstoringsglaset och så ska jag leta bland ljud. Då finns det faktiskt, här uppe finns det loopar. Så då letar vi efter en bra loop här. Vad ska vi ha? Lite välfästig kanske. Trummorna. Den där gillar den. Den tar vi. Human beatbox. Sådär. Och så går vi till koden för bakgrunden. Så tar vi en till grön flagga för tydlighetens skull. Sen går vi till kontroll och tar en för alltid loop. För det här ska ju hända under hela spelet. Och det vi ska göra då, det är att vi ska spela ljudet tills färdigt. Och så ska vi välja Human Beatbox. Det som händer i den här loopen är att den spelar ljudet och så väntar den tills det är klart. Och sen kör den loopen igen. Så nu kommer hela tiden i bakgrunden det här ljudet att spelas. Vi testar. Skönt. Tycker det funkar bra. Nu ska vi bara se till att det är lagom svårt här. Frågan är, rör sig dykaren snabbt nog? Rör sig hajarna snabbt? Rör sig krabborna lagom snabbt? Allt det här kan man ju tweaka och ändra genom att flytta på lite värden. Vi tittar på vilka värden vi skulle kunna ändra för att testa spelet ordentligt. Om vi börjar med dykaren. Dykaren ändrar sig med x minus 3 eller x 3. Om vi ändrar dem till högre värden, till exempel minus 6 och 6 istället för 3. Då kommer dykaren att simma dubbelt så snabbt. Känns det bättre? Kanske. Om vi tittar på hajen så har vi dels rotationen åt vilket håll hajen simmar som man skulle kunna ändra. Det gör vi här, peka i slumptal 110-180. Men vi har också hur snabbt hajen simmar och det är 5 steg just nu. Om vi istället ändrar det till 2 steg så kommer hajen att simma mycket, mycket långsammare. Mycket långsammare. Vi kan också säga att vi inte vill ha lika många sekunders väntetid mellan varje haj. Jag tror ändå att jag tyckte det var bra att de simmade 5 steg så jag ökar den. Men så kanske jag ändrar slumpen här till mellan 2 och 5 sekunder så kan de komma lite oftare. Sen har vi ju krabban. Hur snabbt simmar krabban? Jo, den simmar 0,5 steg. Vill man att den ska simma snabbare uppåt och neråt så ökar vi det.
Sen har vi också samma sak där. Hur ofta ska krabban dyka upp? Mellan 5 och 10 sekunder. Och alla de här värdena kan man ändra lite och testa och spela spelet om och om igen tills man får en bra känsla. Att testa spelet och tweaka de här värdena, det är minst lika viktigt som själva programmeringen. Så glöm inte bort det. Sen skulle man också kunna lägga in ett annat ljud som spelas när man får game over. Man skulle kunna lägga in att man ger dykaren 3 liv och det är först när man har bytt av med 3 liv som man får game over och så vidare. Men allt det är ju upp till er. Det här var allt som vi hade för kursen Havet är djupt. Den här lektionen är en del av innehållet på digitalalektioner.se där det finns mera Scratch-lektioner och massor av andra nyttiga lektioner. Hoppas ni har haft kul med Scratch. Vi ses!